gamle byråkrat, ursäkta nu min brev. Jag grubblat hela natten, vill du läsa vad jag skrev? Från alla oss som kämpar med lokal kultur. Ja, det blev visst inte mycket för vår del, eller hur? Hej på er politiker som styr mot Ödes slott. Ni byggde ert jättehus, vi byggde ett luftslott. Jag målar och jag skriver och jag sjunger utan lön. När räkningarna kommer, då blir det sukkosten, då blir det sukkosten, då blir det sukkosten. Hej du gamle byråkrater som lyfter 60 lapp. Jag är en stackars konstnärssjäl, en riktig fattig lapp. Och gagen blir allt mindre, en kopp kaffe och ett bröd. Vad blev det av visionerna? Vad blev det av ett stöd? Jag frågar er nu alla, nu ska vi nöja oss med det? Ska vi böja oss för makten? Ska vi lämna den i fred? Jag föreslår medborgare att nu när det är val, så nyttjar vi vår rösträtt och ger dem svar på tal. Vi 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 ger dem svar på tal.